God morgon allihopa, nu är det dags för ännu en tävlingsvlogg och den här vloggen kommer bli en dubbel tävlingsvlogg. För idag ska nämligen jag och Bella och gå och rida 90 och 95 cm i Gäsene i avdelning B då, så det är bedömning A. Och imorgon så är det dags för division 3 hoppning med Boppen och Anna och då är det lagtävling i 95 cm bedömning A1A. Och nu har jag kommit ut till stallet, eller jag var ute förut också och fodrade Tage och Belsi. Som har sovit inne i natt. Hej Tage. Ja, du fick göra Bella sällskap. Eftersom det blir tidig morgon idag. Och det gjorde han nog med glädje, för han tycker det är skönt att sova inne ibland. Och speciellt nu när det regnade massa på morgonen och kanske natten också. Och här är min lilla stjärna. Är du laddad på tävling idag? Det gick ju jättebra på förra hoppträningen, så nu är jag riktigt taggad. Och jag är också taggad till att göra bättre ifrån mig än förra tävlingen, för det gick ju inte så bra. Men det var värst vad populär jag är nu. Och min lilla tjej, hon ser onekligen utvilad ut. Det är spån lite här och där, så du har garanterat legat ner och sovit i natt. Myspys tjejer. Och här är för övrigt vår nya snygga rosa ryttlåda som vi har hemma. Vi har med oss den blå sen på tävling. Skönt att ha en tävlingslåda. Och här har Anna sorterat lite, så i det här övre facket har vi sax, fästingborttagare, hovkrats och kniv för styngflugägg. Och sen här under har vi Manos svansborstar igen, vanliga borstar i mittfacket och sen Magic Brush och Furminator i ena facket. Sen så saknas lite grejer för vi har tvättat våra borstar. Så det ska komma till lite, men det är skönt att ha lite ordning egentligen. Ja ni, nu är vi på väg efter lite om och men, kan man säga. Verkligen, hon ville inte gå på transporten idag. Vi har ju det lite kämpigt med det mentala just nu, jag och Bella. Vi är verkligen ner i en liten dipp tillsammans. Ridmässigt brukar det funka bra när vi är borta, men på hemmaplan och sen lite det här med lastning och ja, men, lite allmänt sådär. Det funkar inte så bra just nu, så då blir det lite jobbigt när man ska iväg på tävling. Ja, så Tage han fick rycka in och vara lite lasthjälp och det är så roligt att tänka då, för Tage var ju jättesvår lastad förr. Alltså det tog ju 2 timmar för honom att komma på släpet liksom. Mm. Men nu är han ändå enkel att lasta, så att jag menar, vi vet ju ändå att det går att få dem lätt lastade. Ja, vi behöver bara träna mer helt enkelt. Men, nu har vi ju börjat dagen på typ värsta tänkbara sätt. Så man får väl se det som att nu kan det väl förhoppningsvis bara gå bättre. Då var det då dags för min och Bellas 90 cm runda och här kommer vi igång på första hindret. Kom fint på det, hade möjligtvis lite dålig galopp och här vill hon faktiskt inte byta galopp, vilket normalt sett inte brukar vara något problem nu. Så jag fick bryta av till trav, men det gjorde inte så mycket för vi hade gott om tid på oss till nästa hinder som är en oxer här, hinder nummer 2 fristående som hon hoppar jättefint och luftigt på. Och innan nu den här linjen på långsidan så fick man antingen välja att gå utanför eller innanför en stor vattenpöl som låg på banan. Och jag valde att gå innanför och flyter på väldigt bra här på 6 språng, för hon hoppar superfint på det hindret. Och här hade jag egentligen tänkt gå innanför vattnet, men eftersom hon hoppade så bra så kände jag att då går jag hellre utanför och håller en bra rytm hela tiden. Här kommer ett fristående räcke som jag är väldigt glad över att jag bara lyckades hålla en bra galopp till, för annars kan jag bli väldigt plockig när det kommer till fristående räcken och ja, att man inte håller galoppen så bra. Här är en oxerusväng som hon kom superfint på. En relaterad linje med ungefär 32 meter emellan, så 8 språng där. Var noggrann med att verkligen få ut vägen så att det inte skulle bli för kort för henne eftersom hon har ganska stor galopp.
Sen återigen en lång väg till hinder nummer 8 och sen avslutar vi med en lång väg till hinder nummer 9. Och överlag så var det väldigt långa vägar den här banan, vilket jag personligen tycker är lite klurigt, men såklart också bra att träna på. Och det här sista hindret var det enda som hon hade lite darr på, och det var för att jag blev lite plockig innan, som ni kanske såg. Grattis tjejer! Och tack, det var kul att få till en felfri ritt. Äntligen, tänkte jag säga, vi har ju bara haft två ritter som inte har varit felfria. Men ja, hon kändes superbra redan på framhoppningen, kände att hon var väldigt med mig. Och det kände jag inne på banan också. Och till skillnad från förra tävlingen så var jag verkligen beslutsam och planerade precis hur jag skulle rida hela tiden och väntade in hindren på ett annat sätt och tog de besluten som behövde tas. Så jag är så mycket mer nöjd med min ridning också. Hon kändes ju egentligen säkert kanske ungefär som idag på förra tävlingen, bara att jag red så mycket sämre. Så jättebra, hon kändes riktigt fin. Jag sa att nu ligger hon på så här plus minus noll efter morgonens missöde. Så om hon hoppar en till felfri ritt idag, då ligger hon på plus igen. Ja, men nu så ska vi ju vänta en liten stund och sen är det dags för 95. Ja. Och nu kör vi då igång med 95 cm rundan. Och vi började genom att hoppa ett väldigt fint språng på hinder nummer 1. Otroligt luftigt och bra. Nästan så jag hamnade i lite obalans. Och sen kommer vi här till hinder nummer 2 som är ett räcke. Tycker också att vi får bra flyt på det. Men överlag de 4 första hindren så blev jag lite för pillig. Och red lite för obeslutsamt. Sen efter hinder nummer 4 kommer ni nog se att min ridning ändras lite grann och att jag faktiskt rider bättre. Här, jag tycker att jag tog rätt beslut egentligen, men jag har lite för dålig galopp och blir lite avvaktande. Och samma här till hinder nummer 4, nu lägger jag henne, det syns inte så mycket på filmen, men jag lägger henne väldigt nära. Så där räddade hon mig lite grann genom att slänga upp tassarna. Och sen från och med här nu så känner jag att nej, nu jäklar får jag börja rida lite bättre. Hon hoppar jättefint på det här hindret, även i den här klassen. Och sen så får vi superbra flyt till hindret som är här. Tycker att jag rider väldigt bra mot det räcket. Och ni ser att hon hoppar som en liten katt, så fint så. Och nu kommer vi till den här linjen igen på andra långsidan, som hon gjorde lika bra i den här klassen. Hon hoppade väldigt fint på både oxen och räcket i båda runderna, och vi fick väldigt fint flyt på linjen. Jag fick ut henne precis så som jag ville, utan att hon ville glida inåt, så det var väldigt skönt. Och nu så avslutar vi här på hinder nummer 9 som är en fristående också, som hon också hoppade superfint på, så jag var så himla nöjd. And you did it again! Ja, det kändes jättebra. Framförallt efter hinder nummer 4 så kom vi igång riktigt bra. Innan dess så hon var inte lika framme på skänken i den här klassen, och då blir jag att jag försöker typ överrida istället för att bara sitta och försöka hålla en bra galopp och vänta ut henne. Och då blir det att hon räddade mig någon gång när jag la henne lite nära, men annars kändes det jättebra. Hon hoppade minst lika bra i den här klassen och vi fick ett bra flyt och det var jätteroligt, så jag är så nöjd med henne. Nu ligger hon på plussidan igen. Och du ska vara nöjd med dig själv också, för jag tycker du har ridit jättefint idag, Emma. Ja, jag har ridit mycket bättre den här tävlingen än förra, och det känns så himla bra att få revansch. Oavsett om jag hade blivit felfri eller inte idag, så känner jag att jag är nöjd med mig själv. Så red jag teser. Ja, det känns superbra. Så nu ska vi smaska i oss lite pannkakor när vi har fått på henne på transporten. Nu tar vi ströget hem här genom alla kringelikrokvägar. Pannkakorna satt väldigt fint i magen, vill jag säga. Och jag tycker ni har varit superduktiga idag, Emma. Ja, men det kändes riktigt bra, så jag är nöjd. Laddad för nästa tävling när den nu blir. Har inte planerat in någon än, men vi får se. Men nästa tävling för oss i familjen, det blir redan imorgon. Och vi kör en 2-dagars vlogg nu, denna vlogg. Så vi ses imorgon för vår del, men om ett par sekunder för er. Hej hej! Då är det dags för game day dag 2. Ja, det är imorgon och jag har borstat i ordning boppen nu från en fin. Han har på sig sina skydd och sin lädergrimma, så nu så ska vi lasta och åka mot Töreboda. Och där vankas det ju division 3 häst, så vi kommer, förutom att rida själva i 95 cm bedömning A1A heter det, va? Så kommer vi ingå i Vara hästsportklubbs lag. Så det ska bli jätteroligt, jag är också lagledare, så att jag har haft lite huvudbry om vad man ska göra och sånt som lagledare innan. Så här, jag bara, vad innebär det här ens igång? Men jag tror att vi har koll på läget.
Ja, då har Varas lag gått bana då. Hur känns det? Ja, vad tror vi? Det känns bra. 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 Ja. Men det, jag tycker att det är en schysst grundomgång. Omhoppningen kan vi inte göra så det är jättemycket i kanske. Men nu fokuserar vi bara på grundomgången, tjejer. Mm. Så där då var boppen i ordning gjord och klar. Och jag har inte kunnat filma så mycket för det har varit ganska så fullt upp. Vi har ju gått banan och varit på toa, spanat in framridningsmöjligheterna. Och sen så skulle Emma hjälpa en lagkompis, Elin, som startar först. Så jag har varit lite själv här nu med hjälp från snälla Saras pappa. Men nu är vi färdiga och håller på att skritta fram innan vi ska sitta upp och knalla ner mot banan, tänkte vi. Du är snäll och duktig. Då kommer vi till grundomgången här i 95 cm och till första hindret så kände jag att han var lite okoncentrerad. Det syns kanske inte så mycket på filmen, men jag fick gå på honom lite där, till och med lite spö på bogen för att han liksom kikade lite på publiken och ja, lite ofokuserad där. Så då fick jag se till honom att hörru du, nu ska vi hoppa. Till andra hindret så kommer vi väldigt fint och här är en distans med 8 språng och jag känner att vi fick ett väldigt bra flyt där. Jag bara kunde rulla på och hålla liksom ihop galoppen så kom han väldigt fint. Nu är det lång väg till hinder nummer 4 så jag ställde mig upp lite i galoppen. Men kom ner i sadeln inför hindret och fick en bra distans även där. Och nu är det dags för en distans till. Ställde mig upp lite grann i svängen så vi får upp galoppen lite grann men kommer ihop lite till hindret. Kommer fint på första hindret. Kan rulla på fint på 6 språng. Och han kommer fint även på räcket. Och jag känner att jag laddar ihop honom lite grann så att jag håller lite i handen samtidigt som att jag håller om ordentligt med skänke så att han ska ladda. Här kommer vårt lilla miss, men alltså det syns typ inte alls på filmen, men jag tappar stigbygeln i svängen mellan 6:an och 7:an och fokuserar bara på att försöka få tag på den. Och så när jag väl kommer fram till kunden inne så bara, åh hjälp, vi ligger jättestort och då blir det ett fint skrik. Sen så är det här sista distansen och där kommer vi också väldigt fint. Duktiga boppis! Och nu till omhoppningen. Och till första inne så kände jag att jag kom i väldigt bra galopp. Jag hade lagt upp galoppen lite utan att den blev för hastig. Svängde så snabbt jag kunde till oxen där jag var glad att jag lyckades komma lite stort på den. Att jag verkligen litade på att han skulle hoppa. Nu ska vi hoppa 7:an här igen. Tappade tack och lov ingen stigbygel i den svängen så kunde komma väldigt snävt. Och sen försökte jag bara svänga så snävt jag kunde till sista hindret. Och där hade jag väl kunnat ta ett språng mindre kanske. Trea i klassen är Anna Elstrand som bara hoppar för med Hejbom. Hon vill att hon tycker att komma snart. Woo! Så, då har vi belönat pristagarna individuellt i den här klassen. Vi gratulerar till era placeringar och får bjuda oss på ett litet ärevarv med Hilde och Benedin i klassen. Tack ska ni ha! Ja du Anna, vi hann ju inte riktigt vlogga någonting emellan dina runder, men det här gick ju bra. Det gick ju väldigt bra, alltså det är det här som är lite så med lagtävling och bedömning A1A, det är lite stressigt emellan, eller stressigt är det väl inte, men man hinner inte vlogga så mycket i alla fall. Men i grundomgången så är jag supernöjd, men på 7:an så tappar jag, eller jag tappar stigbygeln där i svängen. Och så tänkte jag bara på att så här, ja men jag måste få i min stigbygel igen. Så jag hade ingen koll på hur nära eller långt ifrån vi kom in det. Så ser jag när vi rider upp och bara, oh shit, vi är skit långt ifrån, så det blev ett fint skrik som kanske hördes över halva törreborden ungefär. Men det gick ju bra och han var felfri och jag är nöjd med resten av rundan. Och sen till omhoppningen så är jag supernöjd med hur jag red. Jag vågade lägga honom lite stort på 2 hinder och det var inga problem och vi fick ett bra flyt tycker jag. Hade egentligen tänkt att gå på ett mindre språng i det relaterade, men sen kände jag när vi fick det här stora språnget och hamnade lite smått i obalans så kände jag, nej, det är bättre att man samlar ihop sig och får 6 språng
och att vi fixar det liksom. Det var nog bra val. Ja, så jag är supernöjd och en tredje plats kom vi på idag, gubben. Ja, wow, ja. Jätteduktig var han. Ja, men alltså det är sån revansch från i Falköping, för då vet ni att jag inte fick den här bra känslan. Mm. Men idag så kände jag verkligen att han var spänstig, han var ärtig, han var med mig hela tiden. Och jag är bara supernöjd med honom och nästan helt nöjd med mig själv. Ja, men det har ju varit en grym tävling så härlig för systrarna Älvstrand den här helgen. Verkligen, och det är så roligt. När det går bra så fixar man även motgångarna liksom. Ja, man gör ju det. Och ett stort tack till alla er som har kollat på den här videon. Och som vanligt, glöm inte bort att prenumerera på vår kanal så ni inte missar några filmer som vi har lagt upp. Bland annat det här som är vårt senaste klipp. Ha det så jättegott, så ses vi snart igen. Det gör vi. Hejdå! Hejdå.